Nu kör vi den fjärde och sista delen i min serie om höstglassar. Och nu börjar vi närma oss jul, så vad passar bättre än en saffransglass? Eller egentligen så är det här en sorbet också, som apelsinsorbeten var förut. Men det är en mjölksorbet smaksatt med saffran. Det här receptet räcker till ungefär en liter sorbet eller en full packoetbägare. I en kastrull så tillsätter jag 65 gram socker, 640 gram mjölk, 85 gram söt kondenserad mjölk. Jag väger upp 0,5 gram saffran av god kvalitet. Den jag använder här är en svensk saffran. Jag blötlägger 0,5 gram gelatin. Det här kan du självklart hoppa över om du inte vill använda gelatin, men det ger en lite långsammare smältning vid servering. Jag mixar allting med en stavmixer och häller i en packoetsbägare och fryser över natten. Använder du en annan typ av glassmaskin så följer du självklart instruktionerna för den när du gör din sorbet. När min är fryst så kör jag av den och serverar. Det var fjärde och sista filmen i min serie om höstglass. Har ni missat de tre övriga filmerna så finns de bland mina videos. Så det är bara att scrolla och leta efter höstglass 1, 2, 3. Tack för att ni tittat. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha det bra!